Inslaget presenteras av Craft, officiell souvenirleverantör till HV71. HVTV presenteras av Invid, Intersport och Nybergs bil. I think false. Falskt. Det kan ju aldrig stämma ju. Nej, ingen chans. Ingen chans. Oj. Ända fram till juniortiden. Nej, ja, han har bra baklängesåkning och sådär, men nej, han känns som en ren forward, så nej, det tror jag inte han var. No way he's ever been a D-man with the way he plays. Det har jag nog hört någon gång innan att han har sagt kanske, så det är nog sant. Det där låter sjukt. Nej. Känns som att det har pratats någonting om det här. Det är väldigt svårt att tro på, men jag tror faktiskt det är sant. Nej, det skulle jag aldrig tro. Måste vara falskt. Måste stämma, va? I will say false. Det är faktiskt falskt. Men jag var center fram till 12 år. Sen så blev jag uppflyttad som forward. Nej, han var inte back. Nej, inte? Jo, det var han. Mattias Edelberg. Ja. Inte fram till juniortiden. Nej.